Ängslyckan av Jan Fridegård. Novellen utspelar sig i början av 1900-talet. Den handlar om den fattiga familjen From som bor på landet. Familjen From satt vid frukostbordet. Mor From kom in i köket med två gamla snäckramar. Hon tyckte inte att hon hade någon nytta av dem längre, så hon tänkte ge bort dem till sina barn. Johan var 7 år och hans båda systrar var lite äldre. I handen hade hon dessutom några lösa snäckor som hade lossnat från ramarna. De tre barnen såg med stark spänning på modern. De var 3 och ramarna var 2. Vem skulle bli utan? En stund lät modern sin blick tvekande hoppa från den ena till den andra, men så fattade hon sitt beslut och räckte flickorna en ram var. Sen la hon de lösa snäckorna i en liten skramlande hög framför Johan. Så där, sa hon i en ton som lät alla förstå att saken var avgjord och inte fick diskuteras. Johan satt stum och gråtfärdig inför denna ofattbara orättvisa. Systrarna jämförde förtjusta sina snäckramar och såg inte ens åt hans lilla snäckhög. Men fadern sänkte tidningen för andra gången och såg på ramarna. Från dem gick hans ögon till snäckhögen framför Johan. Till sist såg han pojkens förtvivlade blick och darrande underläpp. Men han sa ingenting utan vek ihop tidningen och gick till sitt arbete i ladugården. Strax efteråt gick också Johan till sitt dagliga arbete. Det var att valla ett dussin kor på sjöängen. Han tog vallkäppen som stod mot vedlåren och gick mot dörren, fortfarande tjock i halsen. Ska du inte ta snäckorna med dig? Frågade modern efter honom. Och utan att säga något vände han och stoppade ner dem i skjortfickan. På vägen ner till ängen brydde han sig inte om att hålla tårarna tillbaka, utan lät dem rinna bäst de ville. Det värkte i bröstet och han tänkte att han gärna kunde dö så att de fick ångra sig och gråta där hemma. Alla utom fadern. Han kunde inte fatta hur de kunde vara så orättvisa mot honom. Så länge han levde skulle han komma ihåg det och hata dem. Halvblind av tårar släppte han korna och drev dem framför sig till sjöängen. Det var hett redan på morgonen. Flugorna surrade envist runt om honom och korna. Blommorna lyste på ängen och vattnet i sjön strålade starkt genom tårarna. När korna stannat och började beta vid stranden satte han sig under ett träd längre upp och tog fram snäckorna. Men de gjorde honom inte glad. Han såg hela tiden systrarnas ramar framför sig. Det fanns minst 100 snäckor på dem var. Sina lösa snäckor kunde han hålla i ena handen så att de inte syntes. Fler var de inte. Gråten övergick plötsligt till raseri och han slängde snäckorna rakt ut i luften så långt han kunde. De syntes ett ögonblick som flugor mot himlen och försvann sedan bland gräs och blommor framför honom. Där kunde vem som helst få leta reda på dem. En stund senare såg han en karl som gick långt borta på landsvägen mot stationen. Det såg ut som fadern, men inte kunde det vara han. Det var lagom till förmiddagståget, men ingen hade talat om någon stadsresa där hemma. Det måste vara någon annan. Dagen var het och gjorde att man blev slö.
Han ville inte gå hem när den tiden kommer. Kom, han orkade inte se vad systrarna och deras snäckramar. Egentligen skulle han inte alls gå hem, men ville de ha honom tillbaka så kunde de hämta honom här på ängen. Han skulle lägga sig i gräset och om en orm kom fram och bet honom så gjorde det ingenting. Men när han såg kararna köra hem till middagen drev han i alla fall in korna i skogshagen och gick hem. Det kunde vara pannkakor eller något annat gott till middag. Men han skulle inte tala med någon. Jag skulle inte tro att han hade glömt orättvisan från morgondagen. Men fadern satt inte på sin vanliga plats vid bordet. Och modern såg sur och missnöjd ut. Johan orkade inte fråga. Men av de andras ord kunde han gissa sig till att fadern helt plötsligt tagit ledigt halva dagen och rest i staden. Det måste ha varit något som förargat honom, sa modern för sig själv. Då brukar han alltid sticka iväg och köpa sig en liter. Systrarna var ännu så kära i sina snäckramar att de la dem bredvid tallrikarna de åt. Johan försökte undvika att se på dem, men maten ville inte gå ner för en klump som satt i bröstet. Han längtade tillbaka till ensamhetens äng där ingen var orättvis mot honom och där ingen såg tårarna som ville rinna. Modern och systern märkte ingenting ovanligt. De var vana vid att han inte sa något. En stund efter middagen hörde han tåget långt bortom skogarna. Det stannade vid stationerna och så småningom kom fadern på hemväg. Till sin glädje och förvåning såg Johan honom hoppa över diket och komma rakt ner till ängen. Redan på långt håll skrattade han mot Johan. Fickan stod ut på ena sidan och i handen hade han en stor påse. Jag tog och åkte till stan en vända, sa han, alldeles som han hade talat med en vuxen. Här ska du få. Och ur påsen tog han upp en sockrad bulle och två randiga karameller. Jag har likadant åt jäntorna, sa han. Rättvisa ska det vara. Men han såg fortfarande hemlighetsfull ut och det lyste i hans bruna ögon. Det luktade stad och helg om hans bästa kläder. Och Johan kände sig stolt och glad. I sist tog fadern upp sin snusdosa ur fickan och sa: Nu ska du få den här dosan, Johan. Jag har köpt mig en ny i stan. Och den här är otät vid locket och stjäl snus av mig. Johan stod mållös av glädje med den blanka dosan i handen. Under ena locket var en spegel med röda kanter. Det luktade kar och snus ur dosan. Den här kan vara lika bra som en gammal trasig snäckram, sa fadern och log åt Johans stumma förtjusning. Sen sa han adjö och gick upp mot gården. Men nu bodde inte längre ensamheten och bitterheten på ängen. Fadern hade förvandlat allt. Johan gned snusdosan mot skjortan tills den blev ännu blankare. Han la den på en sten och såg på den. Och den strålade som en stjärna. När ett moln gick över solen såg han det som en liten skugga på locket. Han tänkte med förakt på systrarnas snäckramar. Och när han såg en av snäckorna som han hade slängt i gräset sparkade han på den. På kvällen hade han snusdosan med sig i sängen. Den låg kall och blank mot hans bröst. Flickornas snäckramar låg på en stol bredvid deras säng. Men nu kunde han se på dem utan att det gjorde det minsta ont. Han bytte inte bort snusdosan mot de båda. Föräldrarna låg i rummet
och som alltid när From varit i staden smågrälade de. Och de trodde att barnen somnat. Systrarna sov också, men glädjen höll Johan vaken längre än vanligt. Vad tog du åt dig så fort i stan idag? Frågade modern in i rummet. Ja, det berodde på dig det. På mig. Jag vet mig varken har sagt eller gjort dig emot på något vis. Nej, det kan väl hända. Men du skulle ha sett ögonen på pojken. När du gav jäntorna snäckramarna i morse. Och han bara fick några lösa snäckor. Jag såg dem ja. Och därför reste jag till stan. Ja, men hur skulle jag dela då? Det var ju 3 ungar och 2 ramar. Hur skulle du dela? Jag hade väl rivit loss snäckorna från ramarna och gett dem lika många. Tok heller. Riva sönder ramarna. Men du har alltid varit så svag för ungarna. Kallar du rättvisa för svag? Så gärna för mig. Annars är det nog så att jag ser och tänker lite mer än du ibland. Och det kan göra ont i en unge också. Det kommer man nog ihåg. Modern fortsatte med lugnare röst att tala om det dumma i att fara till stan efter brännvin så snart det var något fel. Men fadern svarade inte mera. Till sist avbröts hon av en snarkning. Och efter ett ögonblicks tystnad frågade hon med förvåning och besvikelse i rösten. Sover du? Hon fick inget svar och Johan hörde hennes sucka. Så somnade han själv för att vakna till en ny dag. En lycklig snusdosedag på ensamhetens äng.